Nu kommer hårdingen i kortbyxor. De riktiga killar. De riktiga grabbar. Med timing. Så du har sula, du tar fram sulan. Här, jag backar ur. Boom. Jag backar ur så att jag rör sig när jag tar emot bollen. När jag tar emot bollen så har jag bara två steg på mig när jag ska spela bollen. Jag tar emot den med högen. Jag sätter ner höger fot, jag sätter ner vänster fot. Precis, där. Backar ur och så sätter den på Kevin. Bara två steg, inga små steg vill jag ha emellan. Boom. Fäll inte ryggen till, backa ur hela vägen så att du hela tiden har brösten i bollen. Årets första pass, hur kändes det? Bra, kul att vara igång igen efter en månads ledighet. Så det var riktigt kul. Hur har du haft det under ledigheten? Skönt. Kopplat av lite och sen mot slutet kommit igång och med träning i olika former. Kul att komma igång. Det var ett bra pass och nej, jag vill skönt att vara igång igen. Lite folk på plats också. Mm. Nej, det är alltid kul när supportrarna kommer och stöttar oss. Och de är alltid välkomna. Vad tar du med dig från första passet med Joel som huvudtränare? Det är ganska mycket saker som vi kanske behöver jobba på. Lite mer nytt att tänka på också för oss som spelare. Ser fram emot det. Det var en bra träning, första träning, så det blir kul att fortsätta träna och köra. Det var mycket nya idéer och saker som känns spännande inför året. Så, det var kul att lära känna honom lite och en bra första träning som vi bygger vidare på. Nu är det en lång försäsong innan serien, så förhoppningsvis får vi alla bitar på plats så att vi är redo både till kuppen och sen till seriestart. Hur känns kroppen för egen del? Den känns bra. Det är alltid mycket energi när man har varit borta från lagträningar ett bra tag, så då är man taggad och redo att köra. Och kroppen är ju uppvilad, så den känns bra. Man har ju lite pingslungor nu i början, så säger direkt när man börjar köra, men kommer igång sen bättre mot slutet av passet, så nej, det var jävligt kul. Skönt att vara igång. Inga skadekänningar eller liknande? Nej, ingenting, så det känns jätteskönt. Okay. Nej, men det är som vanligt att vi bara tutar på och kör. Försöker sätta vår idé som Jove vill ha direkt från början och sen så bara kör vi. Nej, men det var kul. Ja, det är inte så länge sedan jag skrev på kontraktet, men jag har tänkt på den här dagen att få träffa spelarna och se hur de agerar och hur de samarbetar tillsammans. Och det var väldigt kul att se dem. Och det var ett gäng som definitivt gjorde sitt bästa. Och delar av det de gjorde var bra och delar av det behöver vi jobba med. Hur tänker man med så här första träning? Är det mest att komma igång eller kan man redan nu börja sätta detaljer i spelet? Eller? Jobba direkt. Jobba direkt med hur vi ska spela. Det första vi gör och hela träningen. Så att komma igång är ju en del av det. Vi får inte köra för hårt som åker på skador givetvis. Men att jobba med våra idéer redan från start, det gör vi absolut. Hur kommer resten av veckan se ut nu då? Även väldigt likt det vi gjorde idag. Inte så att det är rena kopior, men jag är nyfiken på hur kan de
ta det här vidare och hur kan jag se en förändring till imorgon och på fredag? Kan vi se då hur mycket förändring kan vi se på den här tiden? Så att, och det blir också då en liten måttstock hur vi ska planera träningen framöver. Ser vi fram emot? Jag ser fram emot det. Det är klart jag gör. Nej, det blir bra. Jag tror de blir lite slitna förstås till imorgon. Men det ska bli en bra träning imorgon igen.